För första gången på 20 år så ska en större undersökning av svenskarnas sexvanor genomföras. Det är folkhälsominister Gabriel Wikström som har beställt befolkningsundersökningen för att kartlägga våra attityder till sex. God morgon och välkommen. Nu säger vi till Gabriel Wikström och till Malena Ivarsson. Vi börjar med undersökningen, Gabriel. Varför vill ni göra den här undersökningen? Det är för att sex påverkar hälsan och hälsan påverkar sex. Och om vi inte vet mer om hur attityderna ser ut till sex och hur sexvanorna ser ut, så kan vi inte ha en rätt folkhälsopolitik. Så enkelt är det. Men är det så att vi inte vet det idag, för att det var 20 år sedan man gjorde den här studien? Det har gjorts några studier på senare år, men de har varit ganska fragmentiserade, gjort på vissa grupper och inte alls haft den här helhetsbilden som behövs. Och problemet är ju att sex är ju någonting som är väldigt dominerande i vårt samhälle idag. Vi översköljs ständigt utav sex via media. Vi har sex ligger som en underton i väldigt många utav våra umgängesformer. Men vi lyfter inte upp det till en politisk diskussion, och det har definitivt politiska aspekter. Mm. Malena, du har ju jobbat med sex och samlevnad under många årtionden. Hur tycker du att det har förändrats? Vi är mer aktiva. Jag tror den största förändringen är att äldre är mer aktiva. I de här undersökningarna som har funnits tidigare, 67 och nu den här sex i Sverige och den som kommer att komma, så kan man säkert se den kommande också att man har fler partners. Och på 67-undersökningen hade man 1-2 partners under en livstid. Så, och sen kan man se att kvinnor är mer aktiva och närmar sig kanske mäns sexualitet. Och det vet vi inte riktigt hur bra eller dåligt det är. Tycker det låter bra. Mm. Men den stora skillnaden kan man säga att vi är mer aktiva. Sen tror jag att vi, som du säger, vi vet fortfarande väldigt lite. Och vi behöver mer kunskap på det här området. Men du pratar bara om de äldre nu som är mer aktiva. Gäller det för hela befolkningen eller är det tvärtom? Den undersökning som Aftonbladet gjorde för en tid sedan, som inte är helt tokig, den slog ju fast att de äldre var mer positiva till sitt sexliv, och småbarnsföräldrar var den gruppen som tog mest stryk, så att säga, som inte hade lika mycket sex som man skulle vilja. Nästan alla undersökningar av de du refererar till också, då säger människor så här att ja, vi skulle vilja ha mer sex, och då är den stora frågan, varför har man inte det? Det tycker jag är så viktigt att ta reda på. Varför har vi inte mer sex om vi säger att vi vill ha det? Och då är det ju människor som lever med en partner. Mm. Annars kan man tänka sig att singlar säger det, och det säger ju ofta singlar. Men även de som lever med en partner säger att vi skulle vilja ha mer sex. Och vad är det som gör att vi inte har det? Kommer för det är precis som du säger, det är en hälsofråga. Vi mår bra av att ha sex om det är frivilligt sex. Mm. Kommer det komma upp i undersökningen, Gabriel? Ja, precis. Jag tycker att det är intressant. För det är just det som jag reagerar på när jag sett på de undersökningar som ändå finns. Att när folk får svara på varför man inte har tillräckligt mycket sex, så säger man att ja, men det beror på att stress eller på att man har en kroppsuppfattning som är skev eller någonting annat negativt. Och det är typiska politiska områden. Jag menar, stressen i samhället debatterar vi ofta, men vi debatterar väldigt sällan i relation till sex, och att människor har mindre sex än vad man skulle vilja på grund av sin psykiska hälsa eller på grund av stress och prestationskrav. Och då är det viktigt att lyfta upp detta. Mm. Och vad det får för konsekvenser. Jag tänkte bara först, vilka kommer delta? Hur bred kommer den här undersökningen att vara? Exakt hur designen ser ut, det ska ju Folkhälsomyndigheten svara på. Men tanken är ju att det ska vara en befolkningsstudie som är väldigt, väldigt bred. Mm. Så att vi får in tillräckligt med underlag så att vi kan dra slutsatser, och att man också kan dyka ner och kanske göra ytterligare undersökningar på vissa grupper där det behövs. Mm. Det har också hänt väldigt mycket de senaste 20 åren. Jag menar, datingappar, de har kommit de senaste åren. Det finns en helt annan attityd och helt andra sexvanor idag. Det behöver vi också fånga in. Det är för att det här påverkar naturligtvis dels människors hälsa, men det påverkar också hur människor ser på relationer och samhället i stort. Mm. Malena, vilka problemområden ser du utifrån ditt arbete som du hoppas få mer kunskap om utifrån en sån här ny studie? Ja, det är till exempel det, varför man inte har sex om man nu skulle vilja ha det mer. Och sen den stora gruppen som jag möter är lustproblem. Och varför har det ökat? För det verkar som att det ökar. Sen har det kommit till nya grupper som vi inte vet någonting om, till exempel asexuella. Vi har polyamorösa. Sen är det många som tycker så här att ja, men sex är en privat sak. Och du sa att du har fått massa Twitter om det nu, om människor som kan tycka att det här har väl inte samhället med att göra. Men det är ju så att vi kräver av samhället vårdinsatser, till exempel för preventivmedelsrådgivning och aborter. Och vi har många sådana saker, förlossningar och så, som vi
och sexuellt överförbara sjukdomar. Om vi då inte vet hur folk har sex och vad de behöver. En sak som jag skulle vilja ta med i en sån här undersökning, det är också att fråga människor, vad skulle ni vilja ha mer hjälp av samhället? Eller vad skulle ni vilja... Vilka frågor tycker ni är viktiga att ta upp? Mm. Men det är ju jätteviktigt allt det vi tar upp nu. Varför har det dröjt hela 20 år, Gabriel Wikström? Nej, men jag tror att det beror på att vi fortfarande tycker att sex är någonting som är lite tabubelagt och någonting som inte ska diskuteras i den samhälleliga eller politiska debatten. Och det är väldigt märkligt. Jag menar, bilden utomlands är att Sverige är så frisläppt och här pratar vi liksom sex och allting handlar om sex. Men samtidigt så har det varit tabubelagt som sagt i den politiska debatten. Men borde ni också bli bättre på det, ni politiker, att diskutera det här? Jag tycker vi är på god väg. Jag menar, bara genom att beställa en undersökning. Och vi har ju sagt också att det får inte bli så igen att vi får beställa en undersökning och sen får det gå 20 år till. Utan i uppdraget till Folkhälsomyndigheten så säger det klart och tydligt att det här ska också följas upp kontinuerligt. Jag var i New York för några månader sedan. Där har man ifrån deras folkhälsomyndighet kontinuerliga uppföljningar, undersökningar som kommer i princip varje år. Det borde vi ha i Sverige också, för att det här är ett område som utvecklas men som sagt är så oerhört viktigt för hela samhället. Malena, vad hoppas du att vi landar i med den här undersökningen nu? Att vi kanske får instrument för att bli bättre på att vägleda folk och ge sexualupplysning. Och också att människor kan bli lugnare, för att en stor bit i den här med sexundersökningen jag kanske ser, jag har inte så mycket sex som jag tror att andra har. Men om jag då får reda på att andra har inte sex heller så ofta, så blir det ju en lättnad. Den här Kinsey gjorde sina första stora undersökningar, så fick han ju fram en ganska stor siffra på unga män som hade sex med andra män. Och det blev en enorm lättnad bland unga män som trodde att nu är jag homosexuell för att jag har haft sexuella lekar i min ungdom med andra killar. Och det är ju så som de här undersökningarna kan fungera, eftersom det fortfarande är så att vi inte pratar så mycket med varandra. Hur hade du det i natt till exempel? Eller, vi gör inte det, fastän vi tror att vi gör det. Bara för att media ibland har rubriker så tror vi att vi är så översexualiserade. Men det är en stor myt som jag tror att man kan slå hål på. Malena och Gabriel, tack så mycket för att ni kom hit. Vi ser fram emot att se resultaten sen när det här kommer. Tack.